Take it away. Ja, tack. Jag inleder i planen. Vi delar på PowerPoint. Det är lite dåligt med flis på den här. Så vi delar på den. Här då. Men tack för att vi får komma hit och prata om projektet Östersjöns skatter och de digitala utmaningarna som finns där. Förhoppningsvis ska det leda till ett bra samtal, konstruktiva idéer förhoppningsvis också i förlängningen av den här presentationen. Men först och främst så tänkte jag bara en kort bakgrund innan Nina hoppar in. Lite grann om SMM och om oss som funktion. Som jag då som pratar nu heter Stefan Evensen och är utvecklingssamordnare på Statens maritima museer. Statens maritima museer består ju då av Vasamuseet, Sjöhistoriska museet, Marinmuseum och Järnvägsmuseet. Lite sådär. Har vi fått ganska nyligen till oss. Och Vasamuseet ligger i Stockholm och Sjöhistoriska museet ligger också i Stockholm och Marinmuseum i Karlskrona och Järnvägsmuseet i Gävle. Och till det här då så har vi då fått det här, har seglat in ett projekt som heter Östersjöns skatter som vi ska fokusera på idag framförallt. Men jag tänkte återigen bara ta lite, vi jobbar ju i en linjeorganisation på den här myndigheten och har ju de här arenorna att ta hand om. Och det betyder ju att vi måste ha en viss typ av styrning, om man säger så. Så att IT-enheten och kommunikationsenheten och utställningsenheten och kulturarvsenheten är ju de som jobbar över hela linjen. Och förser och stödjer då de här arenorna, om man får kalla för det. Och bakom där och, som ligger och horar sig i ekonomi, HR, upphandling och fastighet. Alla de här parterna, alla de här delarna blir delaktiga i alla de här projekten som vi har. Och framförallt också projekt Östersjöns skatter. Så där kan man illustrera det. Vad som kommer nu då är ju då själva projektet och hur vi då måste komma in i den verksamheten. Så det var liksom en inledning på det som då Nina kommer att prata om. Tack. Ja, Nina Eklöf heter jag. Jag har det senaste året jobbat som projektledare på Statens maritima museer. Lite bakgrund till mig själv. Jag är arkeolog från början. Jobbade jag på land och sen de senaste 10 åren har jag jobbat med marinarkeologi och de lämningar som ligger under vattenytan. Innan dess så jobbade jag också mycket med utställningar som koordinator och producent. Och det här, de två, liksom, den bakgrunden har liksom kanaliserats in i det här projektet. Och jag ska säga det att det här är finalen på mitt projektlederi av Östersjöns skatter, för jag slutar på torsdag och går vidare på en ny tjänst på Skansen. Men det är så att vi har jobbat 1 år med projektet och vi har kommit till en fas där vi går in i en ny etapp. Så att det finns mycket som är liksom färdigt, så det finns en naturlig paus i projektet. Och om jag tittar tillbaka så skulle jag väl vilja säga att vi har fått epitetet ganska mycket om att vi, det här projektet och det här museet som ska byggas är ett digitalt museum. Och då kan man ju fråga sig vad det betyder egentligen. Och för väldigt många så har man den uppfattningen att projekt Östersjöns skatter ska jobba med VR och AR. Så att jag tänkte bara ge en liten kommentar kring det. Se om jag får igång det. Jag tycker den här, det är Naturskyddsföreningen som har gett ut den här. Ligger på YouTube. Helt fantastisk om natural reality. Det här museet som vi har planerat och jobbat med under 1 års tid. Vi kommer också arbeta med glasögon. Eller ett sätt att se på kulturarvet under vatten. Om det sen innebär VR-glasögon, det vet vi ännu inte. Men vi har en utmaning i att det vi vill prata om i det här marinarkeologiska museet ligger kvar på Östersjöns botten. Och hur ska vi då tillgängliggöra och göra det här osynliga synligt för besökare? Det är det vi jobbar med. Så att jag vill bara ha det här som en kommentar kring att
det är inte per automatik att det här blir digitala lösningar i form av VR-glasögon eller AR-glasögon. Så min presentation idag kommer att handla mycket om hur den nya dokumentationstekniken som används inom marinarkeologi har gett oss ny information och ny kunskap. Och hur vi då har jobbat i projektet ganska liksom klassiskt med ett utställningskoncept baserat på läromål och upplevelsemål. Och hur vi har då jobbat fram ett koncept kring det här. Sen kommer Stefan att ansluta och prata lite grann om vad är det då för digital teknik eller annat som vi behöver titta på för att kunna nå fram till vad utställningskonceptet syftar till. Den här bilden är en liten schematisk bild på Galärvarvet i Stockholm. Vasamuseet ligger där. Spritmuseum, en bit bort Nordiska museet. Sen finns det två båthallar, båthall 1 och båthall 2. I båthall 1 öppnade för ett år sedan drygt Vikingaliv. Och i båthall 2 planerar vi då för att öppna ett nytt museum om ungefär 2 år, våren 2020. Så vi har en befintlig byggnad. Den har ett byggnadsminnesskydd på sig från Riksantikvarieämbetet. Och det gäller då den yttre fasaden. Jag kommer inte gå in särskilt mycket på det här, men jag vill ändå ge er förutsättningen att det är det vi har att arbeta med. Byggnaden i sig och den yta som vi har tillgång till är 2 våningar och totalt ungefär 1500 kvadratmeter. Det gör att till utställningsyta finns ungefär 800-900 kvadratmeter att jobba på. Och det säger kanske er, men även framförallt mig när jag har tittat på hur stora ytor andra museer har, att det här är ett väldigt till ytan litet museum. Och det är en parameter som vi har haft med oss i arbetet med utställningskonceptet. Och också själva hela verksamheten. För det är ju då ett museum vi ska bygga. Och som Stefan sa så är det ytterligare ett museum in i den här museimyndigheten. Och det är inte bara utställningar och en entré och ett café och en butik. Utan det handlar ju också om vad är det för verksamhet. Vad är det här museet ska göra? Och det är, vi har försökt att hitta en pitch, jag kan den inte utan till. Men utforska, bevara och tillgängliggöra det maritima kulturarv som finns dolt under Östersjöns yta. Och där vill jag peka ut att vi pratar alltså om hela Östersjön, inte svenskt vatten eller några svenska gränser i Östersjön, utan det är hela Östersjöns gemensamma kulturarv. Och vi har, jag kommer gå in lite grann på vilka målgrupper vi har tänkt oss. Men framförallt svenska och internationella besökare från länder med historisk anknytning till Östersjön ska få en autentisk och fascinerande upplevelse som berör och ger upphov till kunskap, glädje och reflektion. Och sen den sista biten här handlar om samarbeten. Och det är ganska självklart att om vi nu säger att vi ska jobba med hela Östersjöns kulturarv. Min kunskapsbank, det är väldigt baserad på svenskt vatten. Och det märker jag också när jag är ute och pratar med marinarkeologer i Sverige. Att man kan vrak och andra lämningar i svenskt vatten. Men när det kommer till Finska viken så är det inte så väldigt många som kan de vraken som ligger där. Så vi behöver samarbeten med olika partners runt Östersjön för att få det här att funka. Och sen, som Stefan sa, vi är flera museer i myndigheten och det är faktiskt så att Sjöhistoriska museet jobbar också med marinarkeologi. Mycket uppdragsarkeologi kommunicerar vi via det museet. Vasamuseet är ett marinarkeologiskt museum redan med skeppet Vasa. Så vi behöver definiera oss mot varandra. Inte konkurrera, men ändå att vi ska pussla ihop oss med varandra så att vi gemensamt kan jobba med att berätta om kulturarvet under vatten. En lite ytterligare definition av det här nya museet som inte har ett namn ännu. Projekt Östersjöns skatter är verkligen namnet på projektet. Så vi har inte namnet färdigt ännu. Och det
håller vi på att jobba med och det, troligtvis så har vi det under hösten. Vi har tagit fram en varumärkesplattform, sådär lite moderiktigt. Men som ändå talar om vad det är för verksamhet det här museet baseras på. Grunden som det står på, fokus på kunskap, upplevelse och engagemang. Vilja och kraft att låta det marinarkeologiska kulturarvet bidra till nya perspektiv och en vidgad världsbild. Det kopplar till Statens maritima museers vision. Vi pratar där om nya perspektiv, vidgad världsbild. Och vi har tre ben som vi arbetar med. Kunskap, upplevelse och engagemang. Och som jag sa, vrak och andra fynd på Östersjöns havsbotten. Vi vill fokusera på historiska och dramatiska berättelser. Det är inte så mycket om vrakens skeppsteknologi utan mer vilka berättelser som finns bakom de här. Lustfylld kunskapsinhämtning, fascinerande upplevelser. Det handlar mycket om upplevelse och lärande tillsammans. Och vi har tre ledord. Autentisk, mänsklig, magisk. Och med autentisk så vill jag verkligen poängtera att det här är så att vi kommer att visa föremål, äkta föremål från olika lämningar på det här museet. Så att det är också någonting som har snackats om mycket kring det här projektet. Att det inte kommer att finnas någonting annat än digitala skärmar, film, bilder att se på. Men vi har också en väldigt traditionell, om man ska kalla det så, museetradition med att vi stoppar in föremål i klimatmontrar. Vi kommer inte åka ut och bärga så mycket, vilket jag kommer tillbaka till. Men det finns föremål i våra egna samlingar från Vasamuseet, Sjöhistoriska och Marinmuseum. Och vi jobbar också med att försöka låna in föremål från olika museer runt Östersjön. Så vad är det vi erbjuder? En djupdykning till Östersjöns hemligheter. Det är det som är vårt fokus. Tänkte bara ta lite grann om målgrupperna. På de andra museerna på Statens maritima museer så jobbar man mycket med barnfamilj, specialintresserade. Vi har tittat och bestämt oss för att jobba utifrån kultursegmentering som finns i en modell från Morris Hargreaves McIntyre. Historiska museet i Stockholm har jobbat en del med det här. Och jag appelleras av det här. Jag var på en utställning i Danmark i Tirpitz och gick in i en utställning som handlade om bärnsten. Och när jag kliver in där så säger producenten, ja, målgruppen på den här utställningen, det är kvinnor plus 55. Och jag kände gärna så här, ja, men jag gillar skateboard, jag gillar inte bärnsten. Och den här kultursegmenteringen, den skär ju över det där och handlar istället om vilka drivkrafter besökarna har. Vad är det man har för intresse? Vad är det som gör att man vill gå på museum? Och de har undersökningar gjorda som det här förankras i, så att du kan gå in och titta i deras audience atlas och få hur mycket man är villig att spendera på museibesöket, vilka museer i Sverige som man tycker är intressant att titta på. Vi har valt ut tre av deras kultursegment som vi har tänkt att vi ska jobba med. Och när jag kommer in i utställningskonceptet här så är det så att vi viktar hela tiden delar i utställningarna mot de här tre målgrupperna. Så allt i det här i utställningskonceptet vändes inte mot alla tre, utan vi har försökt plocka vissa. Och de två rum som jag tänkte prata, eller de två utställningar jag tänkte presentera lite närmare idag, vänder sig mot äventyrarna. Det här är en grupp som gärna vill vara först med det nya. Man är villig att testa utan att veta vad det är man ska testa. Man vill vara först, man är ivrig att tala om att man är först att göra det. Man har inga svårigheter att göra någonting som man inte riktigt vet vad kommer att hända. Bekräftelse, de är egentligen lite tvärt emot. De kommer till museet först när det har varit en bra recension eller när TripAdvisor talar om att det här är en av de bästa besöken man kan göra. Och gruppen gemenskap, man gör ett museibesök för man vill göra det tillsammans med någon. Barnfamilj, man vill ta och gå med barnen och barnen ska lära sig någonting. Så de tre
tänkte vi jobba mot. Och så tänkte jag bara höra, vilka av er här idag är en äventyrare, villig att testa vad helst? Utan att ni vet, bara ni är först på det. Ja, det är några stycken. Jag har en present till er sen efter presentationen. Men vi satt och har jobbat mycket med det här kring i utställning. Och bara för att liksom exemplifiera det ännu mer. Om jag ska bjuda de här människorna på choklad, en chokladbit, då är det ju inte vilken choklad, alltså det är inte samma choklad för någon av dem. Utan bekräftelse, ja men då vill man ha en kunglig hovleverantör. Någonting som talar om att den här chokladen är kvalitetsgodkänd. Gemenskap, jajamensan, en Aladdin-ask, man äter med familjen, men har till och med regler om hur man ska äta chokladen. Och äventyrarna, ja de är först med det nya. Vi pratar mycket nu kring hållbarhet och att vi måste ändra om vår kosthållning och börja äta annat än vanliga. Så då är det självklart choklad med maskar i. Ätbara. Och som sagt, var ni som sa att ni är äventyrare, jag har en present till er efteråt. Så, tillbaka till kulturarvet under vatten. Jag hävdar alltid att det är ett världsarv som vi har som ligger under Östersjöns yta. Vi har skrovhela trävrak som står på Östersjöns botten med masterna kvar. Skeppet Vasa är ett sådant exempel, men det är inte det enda. Och det har jag hävdat och det hävdar jag fortfarande. Det finns minst 100 lika välbevarade vrak som skeppet Vasa på Östersjöns botten. Och det här vill vi berätta om. Och jag har bara listat en del av det underlag som vi försöker ta fram för att se vad det är vi ska berätta. För vi kan ju inte ta allt, utan vi måste välja. För att sen stoppa in det i de här 800 kvadratmeterna. Ny teknik, om vi ska gå in i digital teknik, när det har gjort väldigt mycket vad gäller upptäckter på Östersjön. Jag tror ni känner till vraket Mars, vraket Svärdet. Det är många vrak som har hittats under de senaste 10 åren. Och det handlar om en digital utveckling, en teknisk utveckling vad gäller sidescan, sonar och sökning efter vad som ligger på havets botten. Vi fick ett tips från en dykcharterarrangör i Dalarö att han hade sett något på sin sidescan sonar som en indikation. Och vi har i det här projektet varit ut på fältarbete. Och jag hävdar så här, får vi tid och resurser för att åka ut och kolla såna här indikationer som hittas, så hittar vi fler lämningar. Det här är ett vrak som hittades i december. Vi kallar det för järnvraket. För det har en last av osmundjärn. Vilket gör att jag kommer inte gå in så mycket nu i de här historierna för respektive vrak. Men vi daterar det här vraket till sent 1500-tal. Står rätt upp och ner på botten. Den nya tekniken gör att vi hittar den via en indikation. När vi dyker och dokumenterar det här vraket så är det ett fotofilm som vi använder här. Det var så pass skrovhelt och så pass bra sikt så att det gick lätt att få en uppfattning om det. Ett annat vrak som var en indikation som vi fick från marinen, från en av deras undersökningar, som vi också kunde åka ut och titta på. Vi var där både i våras och sen i december. Otroligt dålig sikt. Ligger på en 25 meters djup. Väldigt flyktiga sediment, vilket gjorde att vid första dyket så bara några rörelser med fenorna så gick det inte att se särskilt mycket. Mörkt, dålig sikt, även i december. Men vissa detaljer på de delar vi såg gjorde att det gick att bedöma det här till att det här är väldigt gamla lämningar. Troligtvis medeltid. En annan teknik som har börjat användas mer och mer inom marinarkeologin är fotogrammetrin. Och tack vare fotogrammetrin, alltså när vi väl kommer in och kan bearbeta de fotografierna som togs och sätta ihop det,
så fick vi den här bilden av vraket. För det gick inte att få den uppfattningen på havets botten. Så här kan man verkligen se att när det gäller dokumentation så ger den här nya tekniken av fotogrammetri oss hjälpmedel när vi ska ta reda på vad det är eller få reda på mer information. Så det här är troligtvis en kogg eller en koggliknande lämning. Och vi gick ut med det här med pressmeddelande i januari om det, för så pass unikt är det. Nu ska man ju inte tro att det är jätteunikt. Det finns koggar eller koggliknande lämningar hittade tidigare i Östersjön. Vi här i Sverige känner till kanske kuggmaren och så Oskarshamnskoggen som ligger i en lada i Oskarshamn, Kalmarvraken och så några på Elgeansholmen. Men börjar man göra en lista över vrak i andra vatten, andra länders vatten, så hamnar vi runt över 30 koggar som är hittade i Östersjön. Och det är det perspektivet som jag tror att vi i Östersjöns skatter kan ta in. Att faktiskt lyfta blicken och få en större förståelse för hela Östersjön. Det här vraket ligger troligtvis då begravt i sedimenten med stora delar av lasten kvar. Ja, ett annat vrak, det blir lite gröna bilder här, är Dalarövraket som hittades 2007. Och jag vill ta upp det vrak, eller prata om det vraket just utifrån att när det hittades så restes genast frågan, ni måste bärga föremålen som ligger synliga på vraket. Och där gick Statens maritima in och museer in och sa väldigt tydligt att nej, vi låter det ligga kvar. Vi jobbar med annan förmedling, annan bevakning, men föremålen trivs bäst. Vi bevarar in situ. Och Östersjöns skatter ser jag idag som ett svar på hur ska vi nu då jobba med att förmedla kring de vrak som vi har sagt ska ligga kvar på plats. Så i samarbete med ett projekt, EU-projektet Baltasar, som har i uppdrag eller som jobbar med att dokumentera många av de här skrovhela vraken med fotogrammetri, så har vi varit delaktiga och tagit fram den här modellen. Den här har vi tittat på, liksom, hur ska vi kunna använda den här upplevelsemässigt. Vi har varit i Norrköping i deras dom på visualiseringscenter, stoppat in den i domen för att sen kunna köra och upptäcka den. Jag tycker att den inte riktigt ännu håller måttet. Jag är för bortskämd med Pixar och andra filmer när det gäller digital teknik. Men vad den gör för oss marinarkeologer är att vi får första gången upp en ordentlig bild av hur det här vraket ser ut. Och Niklas Eriksson som är forskare på Stockholms universitet har dels forskat kring Dalarövraket, vilket skepp det här var. Och han får också bekräftat nu med hjälp av den här fotogrammetrin att det här vraket eller skeppet byggdes om under sin produktionstid. Och det stämmer emot de historiska källor han har kring vraket, eller skeppet Bodekull som byggdes i Karlshamn. Så att här kan fotogrammetrin bekräfta det han tar fram i arkivmaterial och få oss till att identifiera det här vraket. Stefan kommer in lite grann mer i det här, men jag vill verkligen lyfta att det finns kunskap att få fram med hjälp av den här nya tekniken. Så, utställningskonceptet. Dramatiska händelser, nu känner ni igen det här, som gömmer sig bakom det världsunika kulturarv som finns bevarat under ytan i Östersjön. Och vi ska ha Östersjön i centrum. Vi utgår från Östersjön och berättar om gemensamma historier. Lite klassiskt som man gör när du ska jobba med utställningar. Vi har satt upp upplevelsemål. Sammanlagt så blir det ungefär på de här 800-900 kvadratmeterna 5 utställningar. Så alla utställningsdelar tickar inte i alla upplevelsemål. Men det är i alla fall det här vi vill att besökarna ska uppleva. Om man tänker på de här natural reality-glasögonen från Naturskyddsföreningen, så har vi här, oj, det hade jag ingen aning om. Det är lite grann
det vi vill få fram också. Att med hjälp av utställningarna få exakt samma känsla som de här personerna fick när de får på sig sina natural reality-glasögon. Att man ser det på ett nytt sätt. Och även läromål. Och samma sak här. Läromålen och upplevelsemålen går in i andra, men inte i varje utställningsdel. Så, 5 utställningar. Vi har ett utställningskoncept som var klart i mars månad. Man kan säga att det här är i princip det som kommer att bli. Det är ändå fortfarande ett koncept, kom ihåg det. Så det är 2 år kvar. Under ytan här har vi redan bytt namn på. Men det är liksom samma idé som finns kvar. Så att det kommer att förändras lite grann. Men själva kärnan och konceptet är färdigt som vi jobbar utifrån. Och då tänkte jag presentera lite hur vi tänker kring under ytan och sen också resande man. För det är de två där jag skulle vilja säga att dels där vi vänder oss mot den här gruppen äventyr. Som vill vara först med det nya, som gärna testar nya grepp. Och där vi också har mycket tekniska lösningar som kommer att behövas för att kunna genomföra det. Och det kommer att vara på bottenvåningen. Och nu kan jag säga att väldigt mycket i den här första vita ytan är förändrat. Alltså de publika, eller värld där man kommer in först med café, butik och annat. Har jobbats om väldigt mycket. Vi jobbar just nu med bygglovet för byggnaden. Utifrån då att det har den här byggnadsminnesmärkningen. Så utifrån de små förändringar vi vill göra och som vi kan få ja på eller nej på. Så förändras det också lite grann här inne. Men de 2 utställningsrummen är klara. Och då är det så att vi har ett rum som vi kallar för underytan. Det är det första rummet som vi vill att besökarna ska komma in i. Det ska sätta tonen och det ska få besökarna att förstå vad är det jag ska uppleva på det här museet. Vad är det jag kommer in i för museum? Och vad är det som kommer att berättas här? Jag kan tycka att väldigt många museer liksom har inte den introduktionen när man kommer in i det. En del museer har inte heller någon avsked eller något hej då. Så att här har vi väldigt tydligt jobbat med att det här är ett första rum där man ska få en idé om vad det är som det handlar om. Och då är det här bara en inspiration som vi har tittat på mycket. Jag älskar det här att det är Harrison Ford som är speaker. Som arkeolog så finns det ju inget bättre. Men det här första rummet så är det Östersjön som kommer att möta besökarna. Att besökarna ska få i det här första rummet. Att få en insikt om att det här är Östersjön och de dramatiska berättelserna vi ska berätta om. Vi vill också att man ska få känslan av att det är marinarkeologerna som söker kunskap. Det här blir ett rum som är immersivt, alltså omslutande. Där vi vill ha den här projektionen som vi ska producera. Att den går både på golv, vägg och tak. Och nu kommer jag in mycket i gestaltningen och liksom konceptet som är framarbetat. Och då vill jag verkligen poängtera att det här är väldigt lite mitt arbete. Utan det här är Matilda Bengtsson som är utställningsproducent och Evelina Johansson som är utställningsarkitekt. Som har tagit fram det här. De jobbar på Expology, är den konsultfirma vi anlitar för utställningarna. Så jag vill verkligen poängtera att de har gjort ett fantastiskt arbete med att få fram ett koncept som bottnar i vad jag som marinarkeolog har berättat och sagt att jag vill förmedla. Så det här omslutande rummet tänker vi oss att det är en filmproduktion som går igång typ 4 gånger i timmen. Det kommer att vara havet, Östersjön som pratar till besökarna. Det vill säga att det måste finnas, vi jobbar med 2 språk, engelska och svenska.
Så det kommer att ligga bestämt eller schemalagt när det är svenska och engelska. Men det måste också gå att om det kommer en grupp där engelska passar, att man kan switcha och lägga om det. Den här visualiseringen som Evelina har gjort är i slutet av den här filmen. Där filmen har börjat med de sjunkna stenåldersboplatserna som finns nere i södra Östersjön. Och berättat om hur människan har utnyttjat och verkat på havet ända fram till idag. Och det slutar sen med att marinarkeologerna kommer ner för att dokumentera och forska. Och filmen slutar med att säga att det finns fortfarande väldigt mycket kvar att upptäcka hos mig. Och sen går man vidare in i utställningen. Eller stannar man kvar, för när filmen släcks så tänds det upp en utställning bakom en mesh, bakom ett nät som den här filmen projiceras på. Där vi då lite grann likt ett kuriosakabinett ska försöka visa allt det som finns under Östersjöns yta. Klustrat i olika teman, men ändå väldigt mycket att man ska få en känsla av att det finns otroligt mycket som gömmer sig under Östersjöns yta. Så det här är vår vision av hur det ska bli. Det här är konceptets önskemål, att besökaren ska uppleva och lära. Vägen nu från konceptet till att vi klipper band om 2 år och hur vi löser att det ska bli så här, det är inte klart ännu. Utan där är vi precis i startfasen. Men det är det här vi vill sträva mot. Så man har gått genom underytan. Minnenas hav är det nya namnet på den utställningen. Går in till resande man, där vi då har ett case där man verkligen ska få gå till botten med ett vrak och dess historier. Resande man är ju ett vrak som har otroligt väldigt många berättelser. Det var på väg till under 1600-talet. Nu ska jag tänka efter. Jag kan aldrig årtal. Det här spelas in på YouTube. Jag tror inte jag ska försöka mig på en gissning. Det är typ slutet på 1600-talet. Det här skeppet ska ner till Polen. Det är lastat med massvis med gåvor till den polska kungen. Man vill få honom att skriva på ett fördrag så att man kan göra gemensam aktion mot ryssen. Det förliser i Stockholms södra skärgård i en fruktansvärd storm. Det finns berättat om hur kaptens älskarinna är ombord och hur de lider sjönöd och hur man ska rädda dem. Och en del dör, en del räddas. 5 matroser klänger sig kvar i masten över natten innan de räddas. Det här är också ett vrak som man väldigt länge har letat efter. Så det har en massa historier. Innan den här sista seglatsen så var det med om ett myteri. Så det finns mycket berättelser att berätta om. Det ligger kvar på botten med alla fynden. Det är inte skrov helt, utan man bärgade en del för det ligger inte så djupt. Så att man kan säga att man har liksom hyvlat av vraket, vilket är väldigt lämpligt för alla föremålen som är kvar ligger väldigt synliga. Och tanken med det här rummet är då att, och det här, jag tycker de har gjort det så otroligt bra. Jag som arkeolog och myndighetsmänniska jobbar med det här, att bevara in situ. Det passar bäst att det ligger kvar där, men vi vill ändå förmedla och berätta om det. Så att vi tänkte oss montrar där föremålen visas, men inte de äkta föremålen. Utan de här montrarna hovrar över planritningen, precis där föremålen ligger. Och Stefan får gå in i det här lite grann. Men hologram som finns i den här monten. Men när du kommer in från sidan, då ser monten helt tom ut. Det är först när du går runt i rummet som det här föremålet träder fram. Så att du kommer in i ett rum och tror att det är alldeles tomt. Men sen när du rör dig så kommer föremålen fram. När du kommer närmare
Här är egentligen en toalett som ska finnas i den här montern. Men när du kommer närmare så transformeras toaletten till von Slipenbach som troligtvis använder den här toaletten. Och så berättar föremålet om den här personen. Jag tycker det är ett väldigt bra sätt att fortfarande vara ett montermuseum med föremål. Fast på med en ny teknik. Eller är den så ny egentligen? Så då jobbar ju vi nu då med att välja ut de här föremålen som ska in i montrarna. Och det finns en del att göra. Vi har varit på Resande man flera gånger och gjort dokumentation. 2 stycken fotogrammetrier faktiskt. Det finns foto, film och de här 2 fotogrammetrierna. Det finns också en ritning gjord av Niklas Eriksson i dokumentation av det här vraket. Det är vi som marinarkeologer då försöker söka kunskap och information. Kan man då använda det här rakt in i utställningen? Det här är en fotogrammetri som är omgjort till ett ortofoto för att vi ska kunna få fram den här planritningen på en tryckt matta inne i utställningen. Vi kommer att behöva jobba med den här, för zoomar man sig ner i den, så den är otroligt högupplöst, men man behöver fortfarande gå in och göra en tolkning för att få fram det vi söker i utställningen. Så att det, för mig blir det väldigt tydligt att som marinarkeolog jobbar vi med en dokumentation utifrån vad vi söker. Utställningen kräver andra saker eftersom man jobbar mycket, mycket mer med upplevelsen. Men det finns föremål synliga på fotografier. Men det vi jobbar med just nu, det är där uppe har vi den första fotogrammetrin. Väldigt svårt att se, men i den så finns det en 3-fotsgryta som syns väldigt tydligt på fotot. Så att var är 3-fotsgrytan nu? Då handlar det om, är det dokumentationen som inte funkar? Eller är det så, för att trots att det finns dykförbud på det här vraket så är det bevisligen så att det utsätts för besök. Och det vet vi, för vi har hittat ett cyklop ombord på liggande på vraket, en dykkniv. Och det finns också ett annat föremål som har rört på sig, att man har ställt upp det på en planka för att troligtvis ta ett bättre kort på det. Så att jag vill bara peka ut det, att man pratar om den nya dokumentationstekniken och hur bra den är. Det är den och vi får ut mycket av det. Men när man helt plötsligt börjar jobba med utställning för att nå till det mål vi vill ha med vårt koncept, så får vi problem. Så det gör att för att nå fram till den här idén om vad vi vill att besökarna ska uppleva, så behöver vi inte bara jobba med tekniska lösningar för den här upplevelsen, utan vi måste också jobba vidare med den arkeologiska dokumentationen. Är det du nu? Eller? Ja, där är det. Så. Så ja. Tack Nina. Då så, åter till verkligheten då, om man säger så. Ja, det är ju otroligt spännande ämnen här såklart, och det ger ju jättemycket möjligheter och tankar runt att kunna visualisera, och om inte annat så ger det ju väldigt bra press så fort du kommer ut och man hittar någonting. Och det förr så var det filmer som lades ut, dykfilmer, det gav alltid väldigt mycket stor uppmärksamhet. Men min roll då, jag glömde nog säga det, jag jobbar ju på IT då, enheten tillhör jag. Jag har jobbat på den här myndigheten väldigt länge inom olika genrer. Bakgrundsfotograf faktiskt. Jobbat med film och webb och så vidare. Men jobbar nu med som samordnare och då med digitala lösningar framförallt. Men det kan också vara allt från kassasystem till de här delarna vi pratar om nu. Det här är avsevärt mycket roligare än ett kassasystem kan jag säga. Men jag hade i alla fall ett uppdrag att göra en kartläggning för att titta på vad vi har för systemlösningar på den här myndigheten som används då i de olika hörnen av myndigheten på de olika arenorna. Man gör ungefär samma sak, man kanske använder samma system till olika saker.
Man kanske använder olika system till att visualisera någonting. Det där försökte vi titta på. Väldigt kort då så tittar vi på behoven då. Vad har man för behov? Och framförallt det här jättetråkiga som handlar om förvaltning. Och börjar man prata om de här delarna när man sitter i sånt här, i såna här möten om utställningskoncept och producenter, då bleknar de och går hem nästan. Men det är ju väldigt viktigt. Det är otroligt viktigt för att den här utställningen ska kunna leva vidare sen. Kommer in på det. Den här kartläggningen visar lite av kartläggningen och hur saker och ting hör ihop på den här myndigheten. Det där då, kartläggningen resulterar i något som vi kallar digital publikförmedling. För det är mycket det handlar om, skulle jag vilja påstå. Mötet, den publika förmedlingen, den digitala publika förmedlingen. Och där ingår ju de här delarna som är mottagandet, utställning naturligtvis, pedagogik, wayfinding, ett populärt uttryck, kommunikation, samlingarna, kulturarvet då som vi pratar om här, kulturarvsenheten. Samlingarna har vi inte pratat om alls här egentligen, men de ligger där bakom och gör så att det kan visa saker. I det här fallet, för den här utställningen, då ska det inte vara föremål i den traditionella bemärkelsen. Det finns ju ett avstamp i samlingarna någonstans. Bara som att rada upp lite av det som man kan tänkas ingår då i den här digitala publika förmedlingen. Så digitala bärare måste man tänka på. Vad är det för typ av bärare som ska användas ute i utställningarna? Vad ställer det för behov? Den digitala skyltningen. De digitala lösningarna då. Utställningar och de digitala lösningarna för publik. Liksom. Där är det ju snarlikt, men man har olika syften i det här. Vi kanske bara vill visa var ligger toaletten. Men samma teknik kan ju användas i båda sammanhangen. Eller för de båda delarna. Eller samma, vad ska man säga, plattform att bygga det här på. Eller system helt enkelt. Då blir det väldigt mycket enklare också att förvalta det. Om man har lite samma system och inte olika lösningar för varje, vad ska man säga, för varje objekt. Webbiljetter, kassasystem, bokningssystem. Turistnäringen är en ganska stor del hos oss. Tack vare att vi har Vasamuseet som är en turistattraktion och ett museum. Och det är ju angenämt ibland. Men det betyder att man har också rena funktioner som måste svara mot turistnäringen och det besökstryck som finns. Och då måste man ha stabila lösningar för det. Audioguider då. Styrning av allt det här är jätteviktigt. Men sen har vi då pratat väldigt mycket också om kundresan, då, den digitala kundresan. Före, under och efter. Där håller vi på att jobba mycket med det här. Jag ska säga att allt det här är ju inte färdigt åt oss. Det är pågående arbete. Så vi hoppas landa i lösningar som är stabila. Men före, under och efter är intressant. Och det pågår sånt lite varstans i myndigheten skulle jag säga. Dels för Östersjöns skatter men också specifikt för Vasamuseet. Där tror jag att man måste hitta en övergripande strategi för det. Hur man ska jobba. Och då ingår ju alla de här delarna. Jag tycker det är ganska spännande. Just idag så har vi inte så mycket före och inte så mycket efter heller. Vi tar inte hand om besöket. Vi säger knappt välkommen åt er när de går ut i museet. Där skulle man kunna fiska tag i jättemycket. Men allt det där kräver ju någon typ av lösning då som kan tillgodose de här behoven såklart. Jag tror för att komma framåt med det här så måste myndigheten i stort ha en viss nivå av digital mognad. Måste ha förståelse för det här. Det tror jag är jätteviktigt. Och sen en beställarkompetens då i alla led. Och när volymen digitalisering som jag nämner här, att den redan ska vara påbörjad. Eller klar kanske den aldrig blir. Men jag tror att man måste ha förståelse för det här och kommit över den här steget att digitalisera och få ut det bara i massvolym. Det är redan liksom en självklarhet på myndigheten ska det vara. Dels på många ställen, men det finns mycket kvar att göra där. Jag tror att är man där, då kan man börja sig fokusera på lösningar som är digitala och inte bara tänka på att det är digitalt. Liksom. Det kan jag också säga, hos oss har vi inte en enhet för digital media och så vidare, utan vi tänker oss att den här kompetensen ska ligga ute i verksamheten. För att gå tillbaka till kartläggningen då så identifierade jag
faktiskt då det som är intressant för det här, för Östersjöns katter. Och det pågår ju då, visade det sig på olika håll. De hade faktiskt ingen aning om varandra. Dels var det på den så kallade uppdragsarkeologin på kulturarvsenheten. När man dokumenterade, började experimentera med att dokumentera på det här sättet. Filma vraken, ta bilder av det och sen omvandla det till fotogrammetri och få ut ett tredje objekt för att sen kunna titta på den här dokumentationen och analysera och kanske komma fram till resultat som man inte hade gjort innan på ett annat sätt. Parallellt med det då så pågick ett annat projekt, eller pågår ska jag säga, på Vasamuseet där man tittar på, ja, vad man kan se på den här bilden i alla fall, att det är, de olika systemen används på olika ställen på myndigheten. I slutändan då så har vi någonting som jag beskriver som visualisering av 3D, och det kan ju vara AR, VR och så vidare. Och sen då nästa steg är ju var någonstans ska det hanteras, i en handhållen enhet, hur ska det kunna visualiseras på plats i en utställning eller på webben för den delen. Mycket går ju åt HTML-hållet, så att målet är att liksom kunna få fram det här, visualisera det och hantera det i HTML-plattformen. Så varför är ju frågan hela tiden. Kommer ni in på det då? Så dokumentation för marinarkeologerna och deras arbete. Och vad det gäller Vasas del så är det förvaltning av föremål. Och då är det förvaltning av Vasa och de föremål som finns kopplade till det. Och den pågående förvaltningen och inmätning och så vidare av Vasaskeppet. Och då är det ett pågående projekt där man just använder sig av fotogrammetri och Agisoft. Som sen då i slutändan då ska kunna hanteras i Intrasys som ni kanske känner till. Och det är ett pågående. Inte klart än. Vi hade det är Håkan Thorén hos oss som jobbar med det. Och det här var intressant då, tycker jag. För att då har vi då liknande sätt att jobba. De här projekten då genererar ju 3D-objekt då, som då publik och utställning och så vidare blir jätteglada och vill ha det här och använda det här. Och vad som är intressant här tycker jag, det är att det är sprunget ur verksamheten. Det är inte så att det är en beställning från publik som vill ha en häftig VR-upplevelse någonstans, utan det kommer härifrån. Vi får objekt som sen kan förädlas och gå vidare i en publik verksamhet. Till exempel Östersjöns katter. Det här ligger då på Sketchfab, de här modellerna. Jag går faktiskt inte in i det vågspelet och går in och visar den här nu. För man vet alltid vad som händer. Men i alla fall, där ligger då, väldigt många visningar kan man se den här då. Dalaren, Bodekull, jämfört med Vasas tankar där, till exempel. Den i mitten där, det är en del av det pågående projektet på Vasamuseet. Där man kan gå runt i skeppet. Vi försöker använda Sketchfab just nu som en plattform för att visa upp det vi gör, helt enkelt. Man försöker då få till det så att det syns att det är vi som avsänder på ett bra sätt. Ja, fotogrammetri i verksamheten då, det är ju då att man är viktigt med medvetenhet om nivån på arbetsmaterialet, tycker jag. Man måste ju förstå vad jag ska göra när jag går ner här och gör den här undersökningen. Ska jag ta jättehögupplösta bilder på en gång? Eller ska jag bara gå ner och göra en dokumentation som är för förhandsvisning av vad det är för någonting? Men där tycker jag då att det är väldigt viktigt att få en tydlig strategi då för format, bildkvalitet och slutproduktionen. Så att man förstår det när man går ner och gör det här. Det här kommer du kunna använda senare. Och då kommer man in på, det här måste då förvaltas naturligtvis. Sparas. Ska det in i våra samlingar? Ska det in i vår samlingsverktyg som är Primus för det här fallet? All den metadata som finns, allt arbetsmaterial som finns runt omkring. Där är vi inte hemma ännu riktigt, men vi jobbar på det. Och än så länge så blir det väldigt mycket samlat på lokala hårddiskar och sådär. Det är en risk. Men då, projekt Östersjöns katter, bara som en upprepning av det vi har här. Alla de här är inblandade i det här projektet. Och det är ju viktigt då att
Alltså vi kom in i det här projektet kanske något sent, eller lite senare än vad vi hade önskat. Det är ett ganska konsulttyngt projekt. Så därför så har det hållits inom det projektet och inom de konsulterna. Vad vi försöker göra nu är ju att få, det är en av utmaningarna, att få komma in här och få en insyn och se vad det handlar om. Och de måste få en förståelse för vad det är vi har på den här myndigheten att erbjuda. Tittar man på det här då, den texten som du hade uppe förut. Så då kan man ju se vissa ledord här som kan ana och visa en aning om vad som komma skall. Det ska vara nytänkande lösningar, viktigt, så. Tillgängliggöra kulturarvet och det som är dolt under Östersjöns yta. Och det är ju så, man plockar inte upp någonting utan det ska ju visualiseras utifrån den digitala bildfångsten. Det svenska och internationella besökare, då går man tillbaka till då den här marknadsföring och turistnäringen faktiskt. Man ska tillgodose alla behoven här. Autentiskt och fascinerande. Det är också ett sätt, hur uttrycker man det? Hur kan man, ska man säga, bistå med lösningar som täcker de här behoven? Jag suckade där lite grann. Nej då, det är ingen fara. Men här då, det vi visade förut som är introduktion under ytan. Det är samma skiss som Nina hade uppe. Introduktion under ytan ställer ju vissa krav. För där det bygger ju på en mängd projektorer som projicerar. Måste man ha styrning på det där. Och vad vi kom fram till ganska tidigt då, när vi satt med lite i de här diskussionerna faktiskt, det var ju att Watchout är ett system som vi har på den här myndigheten. Då kan vi använda det och utgå från det när man faktiskt bygger den här introduktionsrummet. Och det var faktiskt det som skedde också. Sen ska man ju då kunna styra det här på ett bra sätt. Och sen förstå hur många projektorer som behövs. Och bygga nätverket så att det funkar då mot det här. Vad vi jobbar med är ju en tom lokal egentligen med ingenting i. Så att, och det, hela tiden försöka förstå vad kommer hända nästa steg här. Och då resande mannen kommer in på det lite senare. För övrigt då så är det ju då, vad det gäller introduktionen under ytan där, så är ju den, när den släcks ner så ska det prioriseras. Jag vet inte, är det så att det ska vara något föremål där som blir belyst? Det kommer vara, tanken är ju att det ska vara massa föremål. Ja. Och sen att belysning som styrs då gör att man ser det här bakom. Ja. Så en del ska ju synas mer än andra. Ja. Men det ligger otroligt mycket lösningar som behöver hittas för att kunna förmedla det vi tänker oss. Exakt, och det kan ju vara skärmar eller det kan också vara belysning av de här föremålen, och kan man ju tänka sig. Har vi pratat om genom att belysa och använda projektorerna som belysning? Resande mannen, ja. Sen har vi då vidare, man följer den här resan som man har i utställningarna. Så är det på plan 2 här. Du får hoppa in när du tycker, Nina. Men där har vi då marinarkeologiska uppdraget som är högst upp där, som är en spelvariant, va? Det är en utställning, men man drivs fram i den utställningen via ett spel som man kan. Man kan ju bara gå och se utställningen, men det finns också ett spel som gör att man går från station till station som driver en fram i utställningen. Mm. Och precis, kanske ett spel, det vet vi inte. Nej. Och det ska ju göras också, och vem ska göra det? Så det är intressant, återkommer till det också. Men, och sen har vi då de här... Det delade havet, det har vi inte varit inne på alls egentligen. Nej, alltså, vi skulle ju hålla oss till en viss tid. Ja, har vi dragit över eller? Mm. Men jag ska bara kort. Det delade havet, den utställningen, det är 6 tidskapslar som vi har sagt oss ska jobba med. Och den är väldigt, går tillbaka till liksom ganska, liksom en lärstil som man känner igen. Alltså den här blir en utställning med montrar, med föremål. Den är kronologiskt uppbyggd med Tybrinvig som är en sjunken stenålders på plats i Danmark och slutar med Estonia. För nu är det ju så att alla de här lämningarna vi har på havets botten är ju resultat från katastrofer, större eller mindre.
Och det känns ganska naturligt att Estonia måste vi ta och berätta om. Och sen är det Darskog, Solen, Fram Maria, ubåt 479. Alla de här lämningarna ligger på andra länders vatten. Här har vi medvetet valt att inte jobba med svenska kända lämningar. Utan som Darskog till exempel, det är en av de här 30 koggarna som finns hittade i Östersjön. Den är under ett projekt, MOSS-projektet, för en 10-15 år sedan undersökt och har en otroligt spännande last som berättar om just hur det binder samman oss. Den är lastad med svavel från Island, den har slipstenar från Norge. Och alla de här sex är också så att de visar på en gemensam historia. Ubåt U-479 är en tysk ubåt som gick på en rysk mina och nu ligger i estniskt vatten. Frau Maria var ett skepp lastat med varor från Holland på väg till Ryssland och ligger nu i finskt vatten. Så att här har vi jobbat väldigt mycket med att visa på att Östersjön är ett gemensamt hav. Mm. Jag har egentligen inte så mycket, jag har inga detaljer runt just den delen av utställningen. Nej. Så att jag går faktiskt vidare till det här som vi pratade om, resande mannen. Och här pratar vi ju då om hologram och vad som har framkommit är att någon idé just från Expolly, det var ju användes av Pepper's Ghost just här, som då ska triggas av att man kommer in i rummet och så då. De här specifika, varje monter då ska ju visualiseras och visualisera då när man kommer i närheten av rätt ställe. Hur den här triggningen ska gå igång, det vet vi inte ännu riktigt. Det finns väl idéer runt det, men det är väl något att diskutera. Men Pepper's Ghost är i alla fall det som är arbetshypotesen runt det här. Och det är ju ganska bra, därför att den kompetensen har vi in-house. Då skulle man kunna använda sig av den. Man måste ju dock skapa de här, vad ska man säga, föremålen också, digitalt då. Så det är ett arbete i sig och delar av det kan vi säkert göra in-house. Annat kan man köpa utifrån. Det är det här som är så viktigt då, att i ett sånt här projekt att man då tar tag i de delarna som vi faktiskt kan hantera in-house. Inte behöva ha konsulter till allt. Och är det så att vi inte klarar av det, då ska det vara upphandlade leverantörer som är färdigt. Sen också har vi det här spelet som vi pratar om. Det är ju också bara att vi vill ha ett spel. Vi vet inte exakt hur det ska komma och se ut och hur man ska hantera det. Ska man kunna ta över i en bring your own, alltså en egen device man har med sig? Ska det bara vara på plats? De delarna är inte färdiga ännu. Men vad man skulle kunna säga, vad som är identifierat rent generellt då, i kartläggningen, att man vi har önskemålet då när vi har landat där att vi ska använda, så vi ska kunna säga att ni ska köra Unity till exempel som spelplattform här, eller Unreal för den delen, för att vi sen ska kunna förvalta det på ett bra sätt när den här konsulten drar till nästa häftiga projekt. Då står vi där med ett spel som vi inte vet någonting om. Utan det där är väldigt viktigt att vi då kan styra i det också. Sen behöver det inte betyda att det är vi som gör själva spelet. Så utmaningen då lite grann, så är det ju då stor andel konsulter, just för det här projektet, så är det stor andel konsulter som kan bli problematiskt vid en överlämning. Det är jätteviktigt att vi är med där. Och jag tror att vi också har funnit varandra och startat en dialog där, så att jag tror det kommer att lösa sig. Mycket teknik som ska förvaltas. Som ni såg, det var rätt många delar i ganska litet, på en liten yta. Som är teknikbaserat och tekniktyngt. Delvis ny teknik. Jag menar, det här är inte något, det är inte så jättemycket nytt i det här egentligen. Utan vi förädlar och förvaltar det som finns. Och vidareutvecklar det. Sen kan det hända att det kommer in delar, det vet vi inte än. Får se. Det är ju så att det är inte teknik för teknikens skull. En annan utmaning är att bevaka förloppet och använda det vi redan har. Det har varit inne på. Förutse prestandanivån då. Var proaktiv i det här. Så när vi tittar på den här tomma lokalen som vi har och allt det som man vill göra i den här utställningskonceptet, då ser man ju att här kommer det behövas väldigt mycket nätverk till exempel och många uttag. Ja, hur ska vi göra då? Hur ska vi tillgodose de här behoven som vi inte riktigt vet vad det är ännu? Men det blir
bara väldigt kort, så blir det i alla fall som jag bestämt ett gridnät till exempel av nätverksuttag. Så att man kan bygga det här och ändå alltid ha tillgång till någon typ av uttag. Få med en ny arena som den här i befintlig infrastruktur. Det var det jag inne på tidigare. Det kanske inte låter så väldigt svårt, men det är ganska svårt faktiskt. För att man har ju, varje arena har ju sin vad ska jag säga, varumärkesplattform och kommunikationsstrategi och sitt sätt att jobba, sin egna kultur. Då vill man gärna bevaka den och hålla den. Men man måste ändå in i den befintliga infrastrukturen då. Sen är det under vattnet då. Vi var inne på det lite grann med kvaliteten på bilder och sånt när det gäller fotogrammetri. Det är väl landarkeologi är lite lättare, för det är faktiskt på land. Och kontroll på bildfångsten. Under vattnet blir det väldigt mycket svårare, såklart. Där har det visat sig också. Men jag tror att experimentera mycket med det där och kommit fram till ganska bra sätt att fotografera. Alternativt också videofilma då för den här överlappningens skull och plocka ut bilder ur den videofilmen. För det är ju en väldig mängd bildmaterial. Och vilken nivå ska man då ligga på? Ska det vara råbilder rakt igenom som man sparar? Eller ska man utgå från något annat storlek på bilderna? Ja, det är jätteviktigt. Sen det svåraste av allt är att se till att alla blir glada. Vill jag påstå. Ja, vill du säga något? Tillägga något? Nej, jag tycker vi fick ihop det här bra. Tycker du det? Ja. Tack då. Tack så mycket.